4 plus. Till höger 4 plus. 50. Vänster 4 plus. Halvlång. 43. Sten inner. Pass upp. 40. Höger 3 plus. 150. Lång krön. Höger 3 minus 60. Höger 3 minus 60. 4 plus. 60. Vänster 4 plus 60. Litet krön. 100. Vänster 5 minus till höger 6 över krön. 200. Vänster 5, 80. Vänster 5, 80. Litet krön. Till höger 5 lång, nyper 4 plus över krön. Nyper 4 plus över krön. Vänster 5 minus 60. Lyft. Pass upp, höger 5 minus över lyft. 50. Pass upp, vänster 5 minus. Höger 3 plus upp, höger 3 plus upp, 120. Minus.
alltså krön omgående höger 3, höger 4 upp. Litet krön. Här är bra.